jag har vunnit alltså, nämligen jag är världsmästare i ålmästerskap i Svaneholm 1973. Vad är det mot en Fia? Jag har ju inte vunnit två gånger i år på Oscarsnomineringen, så att det är kul att få vinna det här. Var ska den här placeras? Den kommer att finnas i vår vitrin, i vårt konferensrum. Och det är faktiskt lite kul, det är vårt första pris. Det är väl för de flesta som är här idag kanske, men vi är ganska nyetablerade. Det ska vara fel på folk för att den går upp, eller så någon får flyga. Boeing, eller något. 92,1 är 93. Jag har en kille som heter Fredrik som skrev att det är det enda spel som jag har spelat i över 120 timmar. Och vinnaren av Fortis pris på Spelgården 2000 är... Pokémon då? Det är ju naturligtvis nummer 25. Men det är jag väl inte ensam om. Pikachu naturligtvis. Ja, varför det? Berätta nu varför du tycker. Söt, trevlig. Och stark. Ja. Innerst inne var väl det man ville, men man hoppade på sig, men ja, man var inte riktigt säker, för det var ett väldigt tunga spel som vi hade emot oss, men med facit i handen så känns det väldigt, väldigt bra. Om jag överseende med det så ska jag innan kvällen med slut berätta som, ja, om alla som jag har legat med. I det syns alltså. Jag vill i och säga att Sims House Party släpps nu på torsdag. Tack! Med visuell perfektion och med nytänning visar Massive Entertainment fantastiska spel, Ground Control, vad som verkligen menas med svensk kvalitet. Det här måste såklart tilldelas från Massive Säkerhet. Gänget hemma i Malmö som gjorde spelet, jobbade dag och natt och blev klara. Var ska du ha den? Det är lite ganska ostkuga. Vi tar en specialhänsning från ingen mindre än skaparen av spelet, Will Wright. Jag vågade inte ta med den här förra gången, så jag har chansat lite på att vi skulle ta den här. Men vi är ödmjuka. Will Wright säger följande. I really want to thank all Sims fans in Sweden. We work very hard on this game, but the amount of work we put into this is nothing in comparison to what our fans have done with the game.